Lata egon. Dagens ungdom väcker debatt. Precis som barnmorskan som inte vill göra bort det på grund av sin tro. Sen är det ju påsk så vi ska ha en äggkamp också. Välkomna allihop till skärtorsdagens debatt. Och precis nu inför påsk så är det flera stora matkedjor som har satt upp ett stopp för burhöns eller ägg från burhöns. Men frigående höns har det mycket värre, säger kritikerna. Det där ska vi ta om en stund. För nu välkomnar jag alla 90-talister. Alla som tycker någonting om 90-talisterna. Det är ganska många. Du, Anna Udovic, har skrivit en bok där du pekar ut 90-talisterna som mer egoistiska än andra. Hur märks det? Alltså, det är väl kanske inte jag som pekar ut, men jag... Boken heter Generation Ego, ja, och handlar om 90-talisterna. Ja, och lite 80-talister. Ja. Men där har jag framförallt intervjuat en massa människor och tittat på den forskning som finns. Om vad som händer den här generationen, kan man säga. Och vad är det som är så speciellt med dem då, som man kan... Alltså, det går inte att liksom klumpa ihop en hel generation och säga att de är en sak till att börja med. Men de lever ju i en viss tidsanda, kan man ju verkligen konstatera. Och frågan är lite grann ifall det inte är så att samhället uppmuntrar dem att vara egocentriska och till exempel odla sitt varumärke. För du skriver ju också att de är liksom narcissister, alltså att de har på något sätt en uppblåst självbild. Ja, att de delvis använder sig av det som man kallar den dåliga sidan av narcissism, kan man säga. Och det är till exempel, kan man ju säga, så att man uppmuntrar unga att hur ska man beskriva det på ett bra sätt? Menar att deras föräldrar säger hela tiden att de är bäst, fast de berättar inte vad de är bra på? Ja, alltså, man tror att man är bäst på allt. Ja, precis. Man försöker stärka ungas självkänsla genom kanske att säga att de är bäst, eller så att säga, blåsa upp deras självkänsla på ett lite felaktigt sätt, kan man säga. Okej. Jag vet, Jytte Guteland, jag gissar att du inte riktigt håller med, att det är en generation som inte är förankrade. Nej, jag skulle säga att den här generationen möter en tuff framtid. Man möter dels ett samhälle som inte släpper in, arbetsmarknad, bostadsmarknad som är väldigt svår. Och det är en ungdomsgeneration som nu kommer ut och vill bli vuxna och starta sina vuxna liv. Men som faktiskt måste kämpa väldigt, väldigt hårt för att få chansen att göra det. Jag vet att du sa tidigare i veckan att de är jordnära. Det låter precis tvärtom. Ja, alltså... I de möten jag hade som ungdomsförbundsordförande, när jag var runt på väldigt många skolor, så var det väldigt vardagliga drömmar. Alltså kunna få ett vanligt, hedligt yrke, kunna etablera sig på bostadsmarknaden, få starta ett vuxet liv. Jag ser faktiskt något helt annat än den här beskrivningen. Stötte du inte på några sådana som var väldigt bara konfronterades med livet? Jo, men det är det jag menar, att det är ju liksom en komplex fråga. Jag håller verkligen med om att det är en väldigt tuff... De har en väldigt tuff värld de ska ut i. Men det som jag liksom tycker har blivit lite problematiskt är att de inte har rustats för den hårda tillvaro som de sen möter. De ska ut i arbetslivet till exempel. Där tror jag ni är helt överens egentligen, för du tycker också att det är samhället som ligger bakom Jag tycker samhället dubbelbestraffar. Först har man en skola som är mer segregerad och fungerar sämre idag. Men sen har man också en start i vuxenlivet där det finns väldigt få jobb. Och där man får stå liksom på smalare broar till arbetsmarknaden, på kö, längst bak många gånger. Och sen har vi då en dubbelbestraffning där människor säger, ja, men det är ditt fel, du borde kamma det bättre, ta av dig kepsen, skärp dig. Och jag menar att det är inte så jäkla lätt när man står längst bak i kön. Bert Karlsson, du hör väl lite till dem? Nej, Jytte, hon är politiker. Varje gång hon är ute i verkligheten så gör hon det ihop med media. Alltså inte någon verklighet, hon möter ingen riktig verklighet. Men när du som arbetsgivare möter jag på 90-talisterna... Jag har anställt tusentals ungdomar och fortfarande kanske har ett hundratal. Nej, men det är inte den bilden, det är ju helt fel. Föräldrarnas är ju ansvaret i nummer ett, alltså de har förstört ungdomarna. Och det är välståndet som har förstört mycket också. Att man får allt serverat idag. Är det en ishockeyrink man behöver så bygger kommunen den. På vår tid fick vi göra det själva, det lärde vi oss mycket av.
Alltså, de är så jävla lata en del så det är inte sant. Alltså, därför är de arbetslösa många. De som är kreativa, de finns ju naturligtvis väldigt många. Vad hittar och de är nästan, ja, de håller på med datavärden och så vidare. Men alla kan ju inte hålla på det. Och de som är lite extra, de åker till Norge och tar ännu latare norrmäns plats. För de är så jävla lata så norrmännen är bekymrade faktiskt. Och det har ju med välståndet att göra naturligt. De har inte behövt gjort någonting. Varför tror du vi måste importera lingonplockare från hela världen? Ingen jävel vill plocka lingon. Ingen vill plocka jordgubbar överhuvudtaget. För man ska ha mycket betalt och liten arbetstid. Jag menar, det här jag smöter ju verkligen. Jag hade en anställd som jag trodde var jättebra, som jag fick reda på sanningen nu detta året när vi skulle anställa igen. Jag hade han sovit 4-5 gånger på arbetstiden naturligtvis, alltså, som jag inte visste om. Jag jobbar med camping också, jag jobbar med flyktingförläggningar. Men man känner ju så här, när topptyckare som Bert Karlsson som dominerat svensk politik i lång tid. Ja, när han ger sig in och vill sätta åt en ung generation, då är vi många som måste ut och faktiskt försvara de ungas läge på både arbetsmarknaden och bostadsmarknaden. Men vad är det bästa försvaret mot det som Bert beskriver då? Ja, jag skulle säga att det bästa försvaret det är att säga att man blir så som man blir sedd. Och är det så att den vuxna världen, de som har makten, tittar på ungdomarna och säger ni är besvärliga, er vill vi inte anställa, ni är som ni är. Då kommer vi aldrig lösa en situation där unga idag står desperat. Har du ett ansvar, tror du? Om man anställer folk och de inte sköter sig, vad gör man då då? När de inte sköter sitt jobb, när de får chansen. Alltså jag vill säga att invandrarungdomarna är mycket bättre på det här än vad svenska ungdomar är faktiskt. För de är inte lika bortklemade, de kan ta taskiga jobb. En svensk vill inte ha något taskigt jobb. Han ska börja här uppe, så hög lön som möjligt. Han kan inte tänka sig att jobba det skitjobbet. Hur är du? Jag säger inte att det är alla, det måste man säga. Det är betonat, för det finns både och. Men det är för många, och ofta är det de som är arbetslösa. Jag var i en skola häromdagen på riktigt, för jag ville dra igång en bagerilinje. Nu får du starta dig kort, så du får släppa in några andra också. Jag var på en bagerilinje, och så fattas det, för det var en kille till så påstår de. Han har varit där tre dagar totalt på hela säsongen. Men skolkare har det väl alltid funnits med? Men skolkar, han skiter ju i det. Han sitter och spelar spel på nätet på dagarna, och mamman struntar i det, och föräldrarna struntar i det överhuvudtaget. Alltså det är... Gör vi inte något åt det här, då kan jag ta det en katastrof med Sverige. En väldigt mörk bild. Daniel Paris, du var med i programmet Ung och bortskämd. Det är som en signaturmelodi till det här programmet i debatten vi har nu. Det var ju 4 år sedan som jag medverkade i programmet. Och du är snudd på 90-talist faktiskt. Jag är född 88. Men känner du dig träffad av det här som Bert säger? Alltså jag... Det kan han ju inte vara, för jag säger att det finns på dag. Jo, men låt honom svara. Jag kan förstå den som Bert beskriver lite också. Men till exempel nu när jag är ute och föreläser i skolor och möter ungdomar som var lite så som jag var, så märker jag av en helt annan bild än den som Bert berättar om. Utan där pratar ungdomar väldigt mycket om att de jättegärna vill utbilda sig och undrar hur de ska göra på bästa sätt att maximera sin tid i skolan så att de kan komma in på höga utbildningar. Jag var bortskämd av mina föräldrar för att jag jättegärna ville bli socionom och det var väldigt hög intagning. Så då underrättade de allt för mig fram tills det så jag kunde söka in och komma in. Och det jag upplever så att ungdomar verkligen undrar hur de ska göra för att få jobb på bästa sätt, hur de ska göra för att få höga betyg. Och frågar om högskoleprovet. Jag tycker de känns jättemotiverade. Väldigt tråkigt att höra. Jo, men det är många som gör det. Jobbet. Men resten, vem ska stå i industrin i framtiden tycker du? Det finns ju ingen vill jobba där. Alla vill ha de här toppjobben. Alla vill ha de toppjobben. De vill jobba i tv framförallt. Alltså, det är det första de vill. Och så vidare. Tyvärr alltså, är det allt för många. Och det är ofta de som står utanför arbetslivet idag. Jag har gett så många chansen på sista tiden. Men de tar den inte. Men anledningen till vad ska man göra då? Anledningen till folk jobbar inom tv och sådana saker, det här är med att vi lever i en samtid där man... Och de stänger inte av sina mobiler och de har ingen disciplin. Nej, det kan vi ta när jag var i skolan och håller föredrag, vilket jag är väldigt ofta. Då sitter de och pratar i telefon, de sitter med mössor, de sitter med fötterna och ingen lärare vågar säga till. Jag vill säga att lärarna har naturligtvis inte lätt idag, för de struntar i lärarna. De har ju överlåtit makten till eleverna helt och hållet. De kan göra precis vad som helst. Men skoldebatten får vi ha på annat håll. Jag vill men Diana, visst vill du ha ett industrijobb? Jajamän, det vill jag. Det är det enda du vill ha? Ja, helst. Det är verkligen det jag vill ha. Men tyvärr så är det för manligt. De vill inte ha så mycket kvinnor. Det vill de inte. Men söker du alla jobb du kan hitta? Ja, det gör jag. Men det tråkiga är att de vill att man ska ha utbildning. Eller kanske ett tryckkörkort. Eller kan du ha erfarenhet. Det? Jo, det kan man ju skaffa. Liksom. Men alltså, det tråkiga är att man måste ha kontakter för att komma in. Och det tycker jag inte. Jag tycker att man ska kunna få en fot in för att bevisa att en kvinna kan verkligen jobba i industri.
Men för jag tänker, under tiden som du väntar på det här industrijobbet, tar du alla jobb du kan då som dyker upp? Nej, är du beredd att ta vad som helst? Nej, det är jag inte. Vad skulle du säga nej till? Ja, allt. Ja, det är industri jag vill. Jag har jobbat med olika, som kafé, jobbat som butiksbiträde, hemtjänst, men det är inte min grej. Industri är min grej. Jag har jobbat där några månader och det var det verkligen jag tyckte om. Och det är det jag vill ha. Nu är de här herrarna så upptagna av mobilen, men hörde du vad Diana sa? Nej, men jag kan prata här. Alltså, det är ju det som är felet. De tar inte skitjobber. När jag började jobba fick jag ta det jobbet jag fick. Jag gillar inte att jobba på det här kontoret. Jag jobbar bara 5 månader. Men vad tänker du med Diana? Hon längtar efter ett vanligt... De vill ju inte ta skitjobbet. Ett vanligt industrijobb. Men varför tror du ingen vill plocka bär i skogen till exempel? Det gjorde jag på min tid. Ja, varför vill du inte kan man inte ta skitjobben också? Varför vill du inte plocka bär i skogen? För det är inte roligt. Nej, precis. Det är det handlar om. Precis. Men varför ska jag jobba? Ja, vad säger du, Anna? Hur lång är bärsäsongen? Ja, men det spelar väl ingen roll att man gör någonting. Det enda du pratar om, det är tillfälliga anställningar. Det enda man erbjuder tid, eller? Ja. Finns det bär vintertid som du kan plocka? Vill ha. Nej, det finns det inte. Så det är korttidsarbete. Det finns andra jobb, så säger jobba i McDonald's eller vad det är och så vidare. Men man vill ju inte ta dem heller, för man vill ha de fina jobben direkt. Det man kan inte bara inte fina arbeten, det handlar om ett välmående också. Jag säger inte att det är alla. Det är så den diskussionen kan vi lägga ner, men det är för många idag som har Gitte, den du viftade här under detta. Får man tacka nej till tråkiga jobb? Jag skulle säga så här, det viktiga svaret här, det är ju att det är ju sant det som sägs att det finns få nätverk för unga idag. Det är ju det forskningen säger. Det är svårt att komma in när föreningslivet har blivit urholkat, det är färre möjligheter att träffa vuxna. Jo, men är det rätt jobbat om man är arbetslös att inte ta hemtjänstjobb, att inte ta städjobb och kaféjobb och lingonplockning i väntan på det drömjobbet? Jag tror faktiskt att de flesta ungdomar vill ta de jobb som finns. Och det är den bilden jag får när jag är ute. Men det är också den bilden som bekräftas i många undersökningar. Att ungdomar idag är väldigt arbetslösa. 25% är det. Och man vill ta vanliga jobb och få dem. Men därifrån till att säga att ja, men det är klart att det är jättebra att en tjej vill in i industrin. Det är ju helt vansinnigt att inte fler tjejer får möjligheten att jobba inom industrin. Det vore ju jättebra för Sverige. Linn som sitter bredvid dig, du jobbar ju och försörjer dig genom att blogga. Precis. Är det ett riktigt jobb? Det måste väl du ha hört. Ja, det är svårt att reda ut det verkligen som mellan vuxen ung. Min blogg är en av Sveriges största idag. Jag jobbar jättemycket med stora globala företag och marknadsför med dem. Vuxenvärlden skakar på huvudet, säger att detta inte är ett riktigt jobb. Jag borde skaffa ett riktigt jobb och ha det på CV:et. Vad menar de med ett riktigt jobb, tänker du? Ja, men det är det jag undrar med. Det där är ett riktigt jobb. Min definition av ett riktigt jobb Absolut. Är någonting du gör och någonting du kan livnära dig på, leva på och tjäna pengar på. Det känns som att vuxenvärlden som jag bemöter dagligen anser att ett riktigt jobb, det är när du har tyckt att det är riktigt tråkigt, slitigt och kämpigt. Då har du ett riktigt jobb. Och så behöver det inte vara 2014. Och där ser jag väldigt stort glapp mellan vår generation och vuxengenerationen. Det där är kanon. Men jag får säga en sak här nu. Vem städar i Sverige idag? Fråga dig. Ta reda på vilken grupp som städar i Sverige. Ja, men du har säkert ett svar där. Säg ja, det är invandrarna som fått att vara de skitjobben. Moa har ja, du har säkert tagit det, men det är för... Vem, ja, men det finns ju, vem i allmänhet är städare idag? Det är invandrarna som får ta de jobben, för de anser inte svenskar. Ja, men Moa, du skulle ta städjobb. Absolut, jag tar jättemycket städjobb. Jag har städat ja, men det är bra. Jag säger inte att det... Det handlar också om hur man kommer in och om det finns kontakter. Jag har sökt som sagt hur många städjobb som helst, men jag får inget städjobb. Hade jag haft en kontakt hade jag säkert fått ett städjobb. Så det handlar ju om vilka förutsättningar man har också. Så finns det, har du som Diana några jobb du absolut inte vill ha? Eller vill du ta precis allt? Jag kanske inte vill rensa toaletter. Det är väl typ det jag tackar nej till. Alltså, jag har byggt hus, jag har stått i butik, jag har varit i matbutik. Jag har jobbat med barn, jag älskar att jobba med människor. Alltså, hur är det med dig, Daniel? Du söker också jobb, eller hur? Jag söker precis allt. Allt, verkligen. Det som jag tänker mig jag inte klarar av, det är att stå i butik som 7-Eleven och Pressbyrån. Varför är det ingen bra för dig? Jag klarar inte av det, för det blir lite, jag kan inte klara av det här med pengar. Och sådana jobb klarar inte jag av. Varför ska jag då tvingas till det jobbet? Jag har blivit tvingad till sådana jobb från Arbetsförmedlingen. Varför ska de tvinga mig till det? Varför kan inte jag gå efter det? Vilket skulle du vilja ha då, istället? Jag söker precis allt annat. Jag har sökt lager, jag har sökt städjobb. Jag har rensat toaletter, jag tog ett sommarjobb, tillfälligt jobb. Jag har rensat toaletter, helt ärligt. Det är bra. Ja, vad säger du, Linn? Du viftar nu. Ja, alltså jag tycker också att man kan prata om att ungdomar är lata och inte tar vilket jobb som helst. Jag som går i skolan, jag går i 3:an på gymnasiet och går i en stor klass in i stan.
Jag tycker att samhället och vuxenvärlden också skapar väldigt mycket normer för oss vad man ska göra och inte ska göra. Alltså just nu är det så här, efter studenten, då ska du åka ett år och ska du upptäcka världen. För att göra det, då måste du ha x antal tusen på kontot. Och då måste du ha väldigt många timmar till att jobba. Och där kommer vuxenvärlden vara bra på CV:t. Är det verkligen värt att ta ett jobb här eller där, ett städjobb? Kommer det gynna dig? Nej, det kanske inte gör. Jag tycker att vuxenvärlden med att trycka på otroligt mycket vad, med normer och vad som är värt och inte värt och värdefullt på CV:t. Mm. Vi har, jag vet, Janina, du anställer eller du chefar över väldigt många ungdomar, 90-talister, som i telefonförsäljarbranschen. Och tycker jag att de är drivna såklart om du har på ditt kontor. Men hur är det med de som skulle kunna jobba där så att säga? Nej, alltså jag håller med Bert och andra här att många 90-talister, nu är det ju de vi pratar om, är kräsna. De tycker att telemarketing, det är inget riktigt jobb. Säljare är samhällets hjältar i min värld. Utan det är ju vad alla andra sätter för etikett på olika bolag och yrkesgrupper. Så att, och när folk, alltså det finns arbetslösa och vi har svårt att hitta folk. Jag får inte ihop den ekvationen riktigt. Och att man kan tacka nej till jobb, jag tycker det är en väldigt konstig samhällsfråga måste jag säga. Och dessutom, det som är det mest roliga, för jag vill säga, eller tragiska på samma gång, det är att när vi sitter i anställningsintervjuer så frågar de nästan direkt, när kan jag bli chef? Okej, de siktar väldigt högt snabbt. Ja. Men skulle ni ta jobb hos Janina om hon erbjöd er? Jag har jobbat som säljare också och det var det största bluffföretaget. De sa att vi skulle ha garantilön eller grundlön på 8000 och sen så helt plötsligt tar de bort den så får man garantilön. Jag menar, ett säljjobb är inte så bra trygghet som hos unga. För man kanske inte får upp till det beloppet som man ska för att betala sina räkningar. Så säljjobb för mig, det är väldigt mycket slit. Man får väldigt lite pengar för det och det är inte så bra välmående. Jag kan säga så här då, som ett litet replik. Att jobba som säljare är jätteslitet, som jag sa. Jag tycker det är samhällets hjältar. Mm. Och så ser lönemodellen ut på alla säljjobb. Jag har jobbat på jättestora globala företag till mindre. Där vi inte bara jobbat med telemarketing utan key account management, alltså jättestora kunder, och så ser lönemodellen ut och man får slita. Men det som är det mest intressanta är det du säger. Mm. Att de som lyckas, de tycker det är världens bästa lönemodell. Ja, absolut. Det är klart. De får mycket pengar. Men jag lyckades också. Jag var en bra säljare. Jag sålde bra. Men vissa gånger så handlar det inte bara om min kunskap om att sälja, utan också vilka kunder man får. Om det är kunder som vill köpa eller inte. Det handlar lite om att sälja. Ja, ja, absolut. Men det handlar väl lite om tur också. Jag kanske får väldigt en mån. Jo, det tror jag det gör. Jo, det gör det. Det här har jag levt med hela livet. Jag har varit egen företagare sedan jag var 18 år. Jag har inte fått något gratis. Jag måste tjäna in varenda krona. Jag måste prestera. Du tycker inte jag får inget gratis. Jag har aldrig fått ett bidrag i hela mitt liv. Jag har aldrig varit sjukskriven. Men hur försörjer ni er nu då när ni inte har jobb? Aktivitetsstöd. Vi är så trött på att det måste vara så och så. Aktivitetsstöd? Ja. Ja, aktivitetsstöd. Vad säger du, Daniel? Man är inte obligerad att som ung ta alla de arbeten som erbjuds. Du skulle aldrig vilja ha en säljare som har blivit dittvingad av Arbetsförmedlingen. Nej, det håller jag med dig. De kommer inte sälja bra. Nej, vi kan inte anställa alla. Det går inte. Och du refererar ju till att du har jobbat som säljare och blev liksom blåst av din chef. Det är också jätteallvarligt att man använder arbetskraft, ung arbetskraft, är ofta deras första jobb. Så du tycker man ska ställa höga krav? Höga krav även på arbetsgivaren. Du är inte tvungen att som ung på något sätt ta alla jobb som erbjuds. Jytte, du tycker inte heller det? Jag vill inte avbryta dig för du är väldigt bra. Men jag ville bara säga att det är precis det här klassiska som unga står inför nu. Att först enorm arbetslöshet och sen arbetsgivare som säger ja, men vi kan välja dig om du tar sämre villkor. Och det blir en underbudskonkurrens som gör att unga ställs inför pest eller kolera. Och jag säger, varje generation har fått höra det här. Ni är dåliga, ni är lata, ni är inte tillräckligt samarbetsvilliga. Men jag säger till unga, stå på er. Det är jätteviktigt att ta goda. Är det en understimulans när man kan... Jag har pratat med en kille idag. Han var arbetslös i 2 år. Bodde hemma hos sin mamma. Spelade dataspel i 16-18 timmar om dygnet. Och fick socialbidrag. Det kallar jag understimulans. Vad säger du, Anna? Det är alldeles för lite självkritik från den äldre generationen, tycker jag, i den här debatten. Därför att dels vilka är det som har uppfostrat den här generationen till exempel. Precis. Och sen så undrar jag, varför skulle den unga generationen vara lojala arbetstagare när det inte finns några lojala arbetsgivare? Nej. När allt man erbjuder är en massa tillfälliga anställningar med jättekonstiga lönevillkor. Ja. Liksom ingen trygghet. Och där håller jag helt med Jytte. Alltså det finns ju ingen trygghet som vi är vana att den har funnits tidigare
för just den här generationen. Vi har ett Sverige som håller på att glida isär. Liksom, så då är det Bert och Janina som inte ger... Alla företagarna är inte sådana, jag kan tala om för det. Finns nej, men för många just för den här generationen. Precis som alla ungdomar inte nej, men alla ungdomar är inte lika alla arbetsgivare. Men nu pratar vi om de stora stråken då. Jo, men det är, jag håller med att det finns de som utnyttjar situationen. Absolut. Mm. Unga vill ha trygghet. Det är det jag märker av. När jag är ute och föreläser till exempel och pratar så frågar alla... Vad är det som krävs för att komma in på en bra utbildning och få en garantilön på typ 30 000 kronor? Hur kommer jag in? Vad ska jag göra? De vet att det är så. Livet efter studenten, när man är i det här mellanläget, är väldigt, väldigt otryggt. Man vill helst bara slussa in sig i skolväsendet och bli något stort så att man kan börja jobba. Jag var exakt likadan. Det var därför mina föräldrar skämde bort mig och jag var så ung och bortskämd. Just för att jag ville ha tid att plugga så att jag skulle komma in så jag skulle slippa sitta där 18-19 år gammal. Så du tycker, för att jag tänker på curlingföräldrar brukar man ju säga att de gör sina barn en otjänst, men du tycker precis verkligen att det funkade för dig? Jag tycker att de har gjort mig den ultimata tjänsten och det är tack vare dem som jag är 25 år gammal. Men du lärde dig inte städa och diska? Men alla de sakerna lärde jag mig sen. Jag flyttade hemifrån lite senare för att jag bodde hemma lite längre så jag kunde plugga och komma in i princip. Och efter det så, idag bor jag själv och jag lärde mig alla saker. Som vad säger du om det, Anna? Man kanske kan få curla sig till en framgång. Alltså, jag måste säga att curling är ju lite grann, när man har curlat då på ett felaktigt sätt, det är att man inte har tränats i att möta motstånd. Exakt. Men om du verkligen pluggade så antar jag att det innebar en del motstånd. För det är inte så... I allra högsta grad. Ja, och då har du blivit hjälp på vägen genom det, att du har blivit, så att du har kunnat få dem... betyg du behövde eller vad det var. Exakt. Men vi har ju två. Du säger att du har jobb till arbetslösa ungdomar, Bert. Ja, jag anställer arbetslösa hela tiden. Och Janina har jobb till arbetslösa ungdomar. Men kan vi inte få ihop er här då? Här har vi några arbetslösa ungdomar. Det beror på var man bor också. Ja. Är ni beredda? Telemarketing? Jag är beredd att flytta om ni är så. Ja, det är flytta. Bra. Du får gärna anmäla dig alltså, för att jag har olika anläggningar i Sverige så att det är så. Det kan börja hända för dig. Där har du. Absolut. Någon av er? Nej. Inte Diana, det kanske duger inte. Får se. Jag håller på vad det är för något. Du är inte helt säkert. Ja, precis. Precis, det har du. Min anställningsintervju ska jag säga att det vi söker är hunger, attityd, driv. Och där missade du. Jag kan ta skolans värld nu, den har jag lite erfarenhet. Nej, vi går inte in i skoldebatten för jag har andra debatter att ta itu med. Bara, jag tackar alla för att du var med i den här. Vi går vidare i programmet, Bert Karlsson. De kommer in och sätter sig. Nu byter vi igen. Ja, du klipper i alla fall så vidare. En barnmorskepraktikant som inte ville utföra abort på grund av sin personliga tro drev det här fallet till diskrimineringsombudsmannen. Men nu har DO sagt nej, det där var inte diskriminering. Att göra aborter, det ingår i en svensk barnmorskas arbete. Och Elisabeth Sandlund, du skulle vilja ha en samvetsklausul i vården. Det är ett lite krångligt ord, men förklara varför du skulle vilja ha det. Ja, jag tror att det behövs inte bara i vården, utan överhuvudtaget så är samvete väldigt viktigt. Det är en rättighet, en mänsklig rättighet att bli respekterad för sitt samvete. Och samvete är grundläggande en individuell sak. Det mitt samvete säger är kanske inte samma sak som ditt samvete säger dig. Och därför måste man på något vis kunna få freda sitt samvete. Det här finns redan nu i Sverige. Jag har samvetsfrihet som journalist. Lars har samvetsfrihet som präst. Tidigare hade vi allmän värnplikt. Då kunde man bli samvetsöm, som det hette, och göra vapenfri tjänst. Och det här är inget nytt. Och jag tänker att just i vården, där mänskligheten måste ändå stå i fokus, där är det extra viktigt att få människor som faktiskt lyssnar till sina samveten. Vad säger du om det, Lars Gårdfält? Om barnmorskor fick låta bli att göra aborter, vad skulle det betyda för kvinnor? Alltså, vi har ju samvetsfrihet vad gäller synen på abort till exempel. Ingen människa, behöver bli barnmorska. Det är inte en mänsklig rättighet att bli barnmorska, men däremot är det en mänsklig rättighet att få en säker abort och ett schysst bemötande i vården. Det är en mänsklig rättighet. Och det här är ju inte bara en stackars ensam barnmorska som har drabbats av diskriminering, utan vi ska ju vara medvetna om att det är en del av en strategi att begränsa aborträtten. Provita, en organisation som anser att livet börjar vid befruktningen, står ju bakom och jobbar med den här barnmorskan. Så det är inte ett enstaka diskrimineringsfall. Nej. Det är en del av en anti-abortstrategi. Men om vi håller oss till det, bara detta, om det nu skulle vara en eller några, varför är det så farligt? Det finns ju alla möjligheter att få sin abort utförd av någon annan då. Sök annat jobb.
Ja, men nu släpper jag in de här debattörerna, Bert. Du var med alltså, frågan, alltså, om vi ska föra in en princip att man ska av samvetsfrihet i vården, då frågan, vart ska vi dra gränsen då? Ska några barnmorskor få säga nej till att göra abort? Ska sjuksköterskor som är Jehovas vittnen säga att nej, men, vi är emot blodtransfusion, jag kan inte assistera vid en operation där det ingår blodtransfusion? Vad säger du om det, Elisabeth? Kan det inte missbrukas det här att man säger nej, men det här känner inte jag för, det här känner inte jag? Jo, men det är klart att det kan, och det är därför det måste regleras. För det är ju så med all form av samvetsfrihet. Om Lars som präst säger nej till att viga ett par av ett skäl som han inte ens behöver uppge, till exempel att han vet att den ena parten misshandlar den andra, där han fått höra i själavård, då måste kyrkan se till att en annan präst förrättar. Det finns en hel apparat för detta. Samma sak om jag som journalist säger till min chef att nej, den artikeln kan inte jag skriva för den strider mot mina värderingar. Då får någon annan på redaktionen som inte har samma värderingar göra det. Och precis likadant så fungerar det i sjukvården i väldigt många länder, inklusive Norge, där det här är en självklarhet, där man till och med nu diskuterar att utvidga samvetsfriheten. Där det, man får organisera arbetsplatsen så att det ändå fungerar på ett tryggt sätt. Så fungerar det i stort sett i alla europeiska länder. Och det finns ingen anledning att det inte skulle fungera i Sverige. Ja, men samvetsfriheten för oss präster är inget bra exempel, eftersom det är ett dåligt exempel. För det gör att präster kan välja bort att viga homosexuella. Och jag har ingen samvetsfrihet. Jag kan inte gå in och säga till exempel jag vill inte viga heterosexuella. Utan där är man tvungen att viga alla heterosexuella. Du behöver inte uppge själv till varför. Jo, du inte vill viga. Jo, jag kan inte säga att jag kommer aldrig att viga ett heterosexuellt par. Det är just så det jag säger. Svenska kyrkans samvetsfrihet är inte ett bra exempel. Om vi ser på de länder där man har samvetsfrihet i Europa till exempel, i Italien, så är det ju så att i vissa delar av Italien så är det svårt att hitta en gynekolog som kan hjälpa till med en abort på grund av att det är så många som hänvisar till samvetsfriheten. I Rumänien så finns det sjukhus som överhuvudtaget inte utför aborter på grund av personalen, alla håller på samvetsfriheten. Det får enorma konsekvenser för kvinnor. La Repubblica räknar med att bortemot 50 000 aborter sker utanför den legala vården på grund av samvetsfriheten. Alltså det här är ju en situation som aldrig skulle uppstå i Sverige. Låt oss jämföra med Norge. Varför inte som då är ett får du en fråga om här från förlåt? Publiken. Varför inte då? Varför skulle den aldrig uppstå i Sverige? Därför att vi i Sverige har en annan syn på aborter. Majoriteten av barnmorskor i Sverige har inga problem med att genomföra aborter. Jag tycker också att det är väldigt viktigt att man inte fastnar i abortfrågan. För det är en diskussion i sig och den kan vi gärna föra någon annan gång. Men utan det här handlar om något mycket större. Och om det någonstans behövs människor som låter samvetets röst tala, så är det vården. Och det finns många andra exempel. Jag tänker att den dagen, som jag hoppas aldrig kommer, men där man på allvar börjar diskutera aktiv dödshjälp i Sverige på det vis som man har i Holland och Belgien till exempel, då är jag övertygad om att då kommer läkare och sjuksköterskor att kräva på samvetsfrihet. Man kommer ska att säga inte att ingen få kommer säga nej att kunna till att tvinga mig att ta livet av en människa. Och då kommer det bli precis omvänt. Då kommer professionen att kräva detta. Vad tror du om det, Lars? Och det visar Gårdfält. Att den här kommer frågan inte, är mycket större. Vore det inte bra för läkare att få säga nej till att utföra dödshjälp till exempel om vi nu skulle hamna i det läget? Ja, men nu är vi inte i det läget och det är inte jämförbart eftersom det handlar om två olika saker. I det ena fallet handlar det om en människa och i det andra fallet så handlar det om ett embryo. Det är två helt olika saker. Det är inte två helt olika saker. För fick vi aktiv dödshjälp skulle vi ha en lag som föreskrev det och regler för detta. Ja. Och så skulle människor kunna säga, det där, jag gör allt annat i vården, men just det här kan jag inte göra. Ja, jag kommer inte ihåg vad det heter nu, men har någon som sköter hand om det om någon vill dö. Så att, ja, ursäkta, jag tappade mig, men att det finns anställda till just det yrket i så sätt. Alltså om inte skulle behöva vara läkare då. Men Lars, jag vill bara fråga dig, för du är ju präst själv. Ja. Och det här att bli kränkt i sin tro eller att gå emot sitt samvete. Alltså historiskt så har man ju verkligen lyft fram sådana människor som hjältar ibland, som visar civilkurage eller som driver med i motståndsrörelse under diktaturer och sådär, om du vill nu dra det långt. Varför är just den här samvetsrösten inte värd att hylla på det sättet, tycker du? Återigen, man har samvetsfrihet att tycka vad man vill om bland annat abort, men man har inte, det är ingen mänsklig rättighet att få bli barnmorska. Så har man den här åsikten så får man ha ett annat yrke. På samma sätt som om man är Jehovas vittne och emot blodtransfusioner så kan man inte heller kräva att få bli sjuksköterska men slippa att vara med vid blodtransfusioner.
Det är en mänsklig rättighet att få vård. Det är en viktig synpunkt tycker jag att diskrimineringsombudsmannen i sitt uttalande säger att ja, hennes rätt att utöva sin religion, därför att det här hänger nära ihop, men det har faktiskt kränkts. Men, säger diskrimineringsombudsmannen. Men i det här fallet bedömer de, och det är långt ifrån säkert att Europadomstolen kommer att bedöma det likadant. Precis. De bedömer att aborträtten så att säga, tar över detta. Ja. Men och det de här går med fallet... på att detta faktiskt är ett intrång i hennes i det hon står i religionsfriheten. För. Och det är ett viktigt men argument. Hörni, det här fallet kommer vi att följa, debatten kommer vi att följa. Jag vet att just den här barnmorskan har faktiskt sökt sig till Norge, precis som du sa, börjat jobba där. Tack så hemskt mycket. Vi går vidare. Det är skärtorsdag som sagt. Från nu och fram till annandagen så kommer vi alla tillsammans och alla ni att konsumera 2000 ton ägg. Och precis innan påsk så tog två stora matkedjor, Coop och Willys, beslut om att inte längre ha burägg, alltså burhönsägg på sina hyllor. Louise Ungert, du representerar en av Coops stora ägare. Varför ska buräggen bort? Våra förtroendevalda och medlemmar har ju engagerat sig väldigt aktivt i den här frågan länge. Och jag är väldigt glad när den här debatten kommer upp, för att det är inte så att det är svart och vitt inom hönshållningen, att det ena systemet är så 100% bra och det andra systemet är 100% dåligt. Men nu har ni ändå satt ner foten för ett. Ja, och det har vi gjort på grund av att vi ser att grundläggande principen är att djur ska inte hållas i bur och ska kunna röra sig. För då tänker jag, Mikael Lidberg, du har massor med djur i bur hemma på gården hos dig. Hur kan du med? Det med bur, det är ju att vi har ju skapat den här buren en gång för några år sedan. Det är en professor som har tagit fram detta, en erkänd världen över. Och det är ju grupper utav höns. En flock utav höns, det är 8-15 höns som vi har i våra burar. Och det är för att vi har skapat en säkerhet för en kontroll. Det här med frigående och sånt, det spelar bara på känslor. Det är då frigående höns, det är grupper om 25-30 000 höns i stora hangarer. Du har ingen översyn, du har ingen kontroll. De trillar och dör var de vill. Du hittar dem ju inte. Men när vi går, jag är ju själv lantbrukare och höns. Vi går igenom hela stallet. Vi kan titta in i varje liten lägenhet som de bor i. Att någonting har hänt. Lägenhet låter lite finare än bur, får man säga, Louise. Väldigt mycket finare, och det är inte riktigt så det ser ut heller. Utan de här burarna för 10-15 höns som är en bra flock i sig. Det håller jag verkligen med om. De är ganska små. Och det finns problem med dem också. Men det finns också, precis som du säger, problem med de stora hönsbesättningarna. Men de är så otroligt mycket bättre skötta. Och det har skett en sån utveckling på de senaste 10 åren. Och mycket, mycket mindre dödlighet, mycket mindre problem än vad det har varit förut. Men varför har den dubbla dödligheten har de mot oss? Kan det vara bättre då? Du menar att de frigående medicineringen, dör? De har ju medicinering. 40% utav de frigående hönsen är medicinerade. Ja. Även de mykologiska. Så blir det, är när det är en stor djuren... marknadsbluff. Så blir det precis. Är det en bluff som Louise har gått på? Ja, det anser jag ju, för att vad gör de? De tar ut mer pengar. De tjänar ju mer pengar, de tar ju bort oss. Jag får kanske 8-9 kronor kilot. Eko, han får 2,50 mer på den frigående. Eko får 20 kronor. Jag är ju inte för pengarnas skull. Jag ser till för djurets skull. Annars skulle jag inte hålla på med det. Men då undrar jag bara, har du inte hört talas om marknadskrafter? Det vill säga att våra medlemmar, 3% av Coops ägg är det som finns kvar när det gäller ägg från höns i bur. Och nu har Coop, efter mycket funderande och följt frågorna länge, och det har vi också från ägarhållet gjort, satt ner fötterna och sagt okej, men nu fasar vi ut de sista buräggen. Det är väl en signal om att de faktiskt inte vill ha dina ägg? Nej, men det blir ju ingen valfrihet. Men det är inte bara det. Du har en annan sak heller också. Jag pratar med många handlare. Jag har åkt runt hela Sverige, varit omkring oss. De har ju fått påtryckningar från djurrättsorganisationer. Och jag har full respekt för folk som kanske inte tycker om sånt där, men det ska vara en valfrihet. Vill jag köpa de ägna ska jag göra det. Vill du inte äta de ägna behöver du inte göra det, va? Men ta inte ansvaret själva det, vad vi ska äta. För att det slutar ju med så här, ska jag åka och handla på en Coop-butik? Jag kanske ska ringa, vad har ni bestämt nu då? Nu får vi kanske inte äta det. Okej, hörrni, jag tänker bara för alla som inte föder upp och inte satt sig in i detta. Vi kan väl titta lite grann på hur svensk hönshållning kan se ut. Jag tror att väldigt många av oss kanske har någon slags dröm och förhoppning om att det är i den här miljön som våra påskägg produceras. Med sprätthöns på Laggårdsbacken som Emil Lönneberga.
Här har vi burar i stil med dina, Mikael. Där man har en sittpinne i den inredda buren. Men här är de frigående hönsen. 9 stycken per kvadratmeter, säger reglerna. Och det kan ofta då vara 10 000-tals i samma hall, precis som du sa. Vad är det värsta med att vara så här fri i en stor hall för en höna? Hönan kan ju aldrig dra sig undan. Va? Utan gruppen är ju 10-15 höns. Blir hon större, sen kommer ju hackningen in, fjärdeplockning. Blir hackade ger inte så jävla roligt. Och sen går de i sin egen skit hela dagen, i sin egen avföring. Så våran skit, den trillar ju ner under på ett band och går ut, försvinner ut direkt. Det har ju en fantastiskt fin lukt. Och alla de här sakerna känner du till, Louise? Absolut, för jag har följt frågan som sagt var väldigt, väldigt länge. Det jag kan opponera mig på lite grann här, det är det att det är så svårt att få fram statistik om hur det ser ut. Det refereras till urgamla studier till exempel, och jag har ringt runt, jag vet inte hur många, både forskare, rådgivare, veterinärer, SVA, alltså Statens veterinärmedicinska anstalt och så vidare. Och det är faktiskt den enda branschen som verkar hålla väldigt tyst om hur det ser ut i olika anläggningar. Och jag däremot har fått fram, och det finns inte någon av de kanske 10-15 personer som jag ringt till det senaste. Innan dess har jag pratat med hur många som helst, varit ute på mängder, jag har varit hos dig också, mängder utav olika burhållningar, både ekologiskt och så vidare och så vidare. Och det är otroligt vad alla säger i alla fall, att det har blivit så väldigt mycket bättre. De dödligheten har minskat, det som skedde tidigare med hackning har minskat väldigt, väldigt mycket. Och då tycker jag att det är bra att Coop och även hela raden här. Varför tog Vermatur slut, en medicin? Den tog slut i Europa. Varför tog den slut? Jo, det är Tyskland och Holland, Österrike, de håller med om att det är ett problem. De är tvungna att ge dem medicin hela tiden genom vattnet. Och det är för spolmasken. Spolmasken, den ökar ju. Visste du föder också upp burens? Ja, jag har också höns i bur. Och jag vill säga det att ute i naturen lever höns i naturliga grupper om 10-15 djur. Och på samma sätt är djuren i våra burar. Och tittar man på de andra systemen, både frigående och ekologiska, så är de i betydligt större flockar. Det är 20-25 000 djur i varje flock. Ekologiska lever de 3 000 djur tillsammans. De lever inte naturligt i de flockarna. Och detta innebär att djuren blir stressade. Och det kan leda till beteendestörningar som vidare leder till att men du kan börja hacka på varandra och plocka fjärran. Nej, men jag är inte färdig. Samtidigt i våra system är djuren avskilda från gödseln. I de ekologiska frigående systemen är de inte det, utan de har möjlighet att picka i sig. Och det skapar infektionssjukdomar och inälvsparasiter. Mm. I och med det så har man inte lika friska djur. Okej. Louise. Jag håller med om det, men du kan i alla fall inte säga att dina 10-15 djur lever som de gör i naturen och drar den parallellen. De är faktiskt omgärdade av galler. Och anledningen att de har mindre problem i spolmask till exempel är för att de går på galler, de går inte på golv. Och det här är ett problem, det finns inom... det ser inte helt ut som naturen, hästar, du håller verkligen med dig. Man avmaskar hundar, man avmaskar får etc. Det är ett problem som man får när de går Johan ut och pickar eller går på golv. Du är ju veterinär och finns det liksom någon sanning här? Vad som är de bästa äggen om vi nu vill... Ja, båda sidor har ju poänger tycker jag, för att vi har tittat från Djurskyddet Sverige som jag representerar på fakta. Vi har försökt titta de vetenskapliga rapporter som finns, vi har varit ute och tittat på besättningar i verkligheten och tittat på statistik från Danmark som faktiskt har rätt bra koll på det här läget. Och de frigående systemen, de är ju överlägsna när det gäller att hönsen får röra sig på ett naturligt sätt, får större ytor, får möjlighet att interagera med varandra och så vidare. Men de har de problem som har lyfts fram här med sjukdomar, parasiter, bakterier som de inte finns på samma sätt i de inredda burarna. Det är alltså burar som har rede, sittpinne och en värpnäste. Vad är bäst för människan och vad är bäst för hön? Alltså vilka hönor är gladast om vi börjar där då? Ja, det är en jättebra fråga. Jag kan inte ge ett bra svar på den. Utan från våran sida så har vi försökt sammanfatta fakta plus och minus. Fördelar och nackdelar med alla tre systemen. Så alla måste bestämma själva här nu? Ja, vill man ha friska hönor, då ska man kanske ta de inredda burarna. Vill man ha hönor som har bra möjlighet till naturligt beteende, då tar man de frigående och ekologiska. Mm. Men ekologiska då, som Coop lyfter fram väldigt mycket, lever ju i mycket mindre flockar och de har möjligheter till utevistelse och så vidare. Det är någonting som vi lyfter fram, och det har jag också hört från väldigt många andra forskare och
andra. Att där ser man stora potentialer till att utveckla de systemen. Vad säger du, Bert? Jag är mest intresserad av hur Coop har frågat sina kunder, för det brukar de aldrig göra annars. Och vem det är som har tagit beslutet egentligen. Jag känner ju på att det är hon som har tagit beslutet egentligen. Men, som skyller på kunderna. Bert, ursäkta, nej, men jag tror inte på det där. Om alltså, det är 3% får lyssna på svaret i alla fall. Burhöns ägg kvar på hyllorna, att det är det enda som köps, då är det väl i alla fall kunderna som har valt ägg. Ja visst, men det är väl jättebra. Men okej, låt dem göra det i fortsättningen också. De kanske får hela bilden. Jag kan säga att jag var emot de här jävla burarna innan jag började prata med de här människorna. Men nu är när du jag väl, fick argumenten så såg jag att problemet. Det är precis som han beskrev här. Okej, men Moa, vilka ägg vill du ha? Ja, jag vill inte ha några ägg. Du vill inte ha några ägg? Nej. Jag är vegan, så att jag undviker ju alla produkter från djur. Och det är däribland ägg, och det är för att jag tycker i grunden att djuren har rätt i sina egna liv då. Ja, för du tillhör djurens rätt, kan jag säga. Precis. Ja, precis. Men ni har också varit aktiva för att få bort just bur. Ja, exakt. Vad tänker du när det beskrivs om trevliga lägenheter, burarna? Ja, det är lite haltande beskrivning, för att jag tänker att när vi är människor, om vi bor i en lägenhet, så kan vi få gå ut därifrån någon gång i våra liv. Och vi står inte heller packade. Det problemet i burarna är ju att det är så väldigt, väldigt trångt, att hönorna inte kan sträcka ut vingarna, de kan inte flaxa, det här gallgolvet gör att de inte kan sprätta och sådär, vilket är väldigt viktigt naturligt beteende för dem, så att det naturliga beteendet kan man inte få i burarna. Sprätta i sin egen skit är ju jävligt bra att göra. Nej, men precis, det finns problem. Ja. Det finns problem med alla system. Det bur eller frigård, nej, som det ser ut i industrin. Men det är grisindustrin, det är ju samma sak. Vad heter du där uppe? Jag heter Tina Kamitz. Ja. Du säger inget alternativ känns bra. Nej. Äter du inte ägg eller? Vad sa du? Äter du inga ägg? Jo, jag äter mina egna ägg. Eller mina höns ägg. Jag har frigående höns själv. En egen liten hushållsflock. Jag bor mitt i stan i ett område som heter Sjöbergens koloniområde. Där man har djurgårdar, och där kan man ha, det är väldigt många som har höns då. Men du äter bara från dem du själv? Från mina egna höns, ja. Och de går fritt ut, och de får gå ut på ängen och in i skogen, och de kommer hem på kvällen. Så, att så kanske inte alla här kan ha det ändå? Jo, ha. Nej, men vänta inte, det finns två saker i detta. Vi har startat Sjöbergens hönskooperativ, och vi är precis i uppstarten och har fått ett jättestort intresse, väldigt många människor som intresserar sig för att vara med. Bland annat Gudrun här är med i hönskooperativet, och då är det en möjlighet för människor som bor i lägenhet inne i stan. För det ligger ganska centralt i Majorna, Sjöbergens koloniområde. Och då kan de vara, då är de delägare i en hönsflock och har en dags skötselansvar i veckan. Det är 7 personer per flock. Då går de dit och matar sina höns och ser till att de har det bra. Ja, men det är bra. Och så får de äggen, och så blir de självförsörjande på ägg i kollektivet. Ja, du kallar det fantasier? Ja, det är bara fantasier. Man kan hålla på med sånt, men vi vill ha billig mat. Hur mycket pengar lägger vi utav våra lön idag? Det är 15%. För 50 år sedan, då låg vi 60% utav lönen. Och det är därför vi har fått skapa de här djurfabrikerna då, så att kunderna ska ha billiga mat. Är det billig mat de söker, Louise? Ja. Och sen vill jag fråga Coop, hur gör ni med halvfabrikaterna, de ägna som finns där i? Ja, men vi börjar med det billiga. Vill vi alla ha billig mat? Alltså det här med de ekologiska äggen som trots allt är ganska mycket dyrare på hyllorna. Det ökar ju hela tiden det sortimentet. Så att det gäller inte riktigt för allt. Däremot så vi är väldigt prispressade i Sverige. Jag har lärt oss det under många, många år. Men de ekologiska äggen, de ökar och ökar och ökar. Så jag håller inte med det där. Höns är jättelätta att sköta. Kan man ha en katt eller en hund, kan man lika gärna ha några höns om man har en villaträdgård eller så. De är jätteenkla djur att sköta och jättetrevliga att umgås med. Så du tycker alla ska skaffa egna hönor? Och sen i koloniområden ska man upprätta fler hönskooperativ och strunta i de här Okej, då sviker kunderna då. Men vad är ekologiska ägg? Vad är ekologiska ägg? När du har fiskmjöl dit, det är ju inte ekologiska ägg. Hälften av fodret är importerat från Kazakstan, ekologiskt. Då så, hörni, nu är kvällen slut. Tack så hemskt mycket för att ni var här, och glad påsk!